Hur starka kommer de högerextrema partierna bli? Och så ett nynazistiskt parti, NPD. Nynazistiskt parti tar sig in i... Eftersom i princip är nazistiska och nynazistiska partier förbjudna här i Tyskland. Extrempartierna som väntas gå framåt på både höger- och vänsterkant. Extremhögern. Otäcka partier runt omkring i Europa. Att nazistpartier... Populistiska nationalisten Leszko. Jag har hört redan i början av programmet här att det går bra för främlingsfientliga nationella fronten. Där väntas ju också ett främlingsfientligt och EU-kritiskt parti bli störst. Ja, högerpopulistiska UKIP från det högerextrema partiet Jobbik i Ungern. Ja, ikväll är EFI, alltså Sverigedemokraterna, och de kommer sitta bland några andra högerextrema partier. Jag tror inte att det... Den här tendensen ser vi ju i hela Europa, i nästan alla länder, att högerpopulistiska, även högerextrema partier går bra. Nationella fronten nu första. Det jag gjorde mest ont, det jag tycker, det är att Sverigedemokraterna kom in. Och det känner jag som är emot rasism och mot homosexuella som de är. Det gör mest ont i mitt hjärta. Sverigedemokraternas, alltså det som de står för. Jag tycker det är bättre med fler feminister och tråkigt med att det har kommit in fler rasister. Jag vet att vi lever i ett tidevarv nu där rasistiska partier har ökat markant. De är störst i många länder i mätningarna, som Nationella fronten i Frankrike, som kanske får 25%, och i Danmark på Danska Folkepartiet lika mycket. Låt oss då minnas att det är ju inte de rasistiska krafterna som framförallt har vuxit i Sverige i det här valet. Vi ser att nazisterna i Grekland är på väg in, i Ungern är på väg in. Dansk Folkeparti är största partiet i Danmark med 24% av rösterna enligt Danmarks radios vallokalsundersökning. Kul och folkligt. De högerextrema partierna går framåt. I många länder, som till exempel här i Ungern, har opinionsmätningar pekat på stora framgångar för främlingsfientliga och högerextrema partier. Om vi börjar med det, Alexandra. I ett av de största och viktigaste länderna då i EU, i Frankrike, så blir ett främlingsfientligt parti största partiet i det här valet. Kul och folkligt. Nej, men jag tänker att det var väntat. Jag tänker att 26 miljoner människor i EU är arbetslösa. Fattigdomen och krishanteringen har varit katastrofal. Främlingsfientliga högerpopulistiska partier draperar sin rasism i EU-kritik, i systemkritik, och vinner på så sätt mark. En slags epidemi, en rasistisk, en homofob, en antisemitisk epidemi som sprider sig. Och då kom ett främlingsfientligt parti och tog jättemycket utrymme, stora mänskliga partier. Kul och folkligt. Situationen och den här högerextremismen om välfärdsrasism och välfärdsextremism. För vi ser att även till exempel i Danmark växer rasismen med Dansk Folkeparti. Alltså vi ser det även i länder som inte har lidit och drabbats väldigt hårt utav den här krisen. Så att det är liksom, då handlar det snarare om att försöka värna den nationella identiteten, och att man har gått på den här liksom xenofoba mytologin. Med antisemitism och sådana saker, utan de har liksom en annan retorik som kanske appellerar till fler. Då, så att vi har en annan typ av partier. Och, nej, men de har ju islamofobin och antiziganismen. Det kan de ha. Och framförallt som draperar till kritik av tiggeriet till exempel. Och nu så ser vi hur det kommer en ny våg av antiziganism. Det men tycker jag, det är att man inte heller får reducera rasismen till enbart de här rasistiska partierna som nu är på frammarsch. Utan vi ser också att andra partier, de som utger sig för att vara antirasistiska, i stor del har anammat deras språkbruk. Har låtit dem sätta agendan. Och det är där det är dags att sätta ner foten och värna demokratin på riktigt för hela Europa. Och flankerna som det går starkt framåt, det vill säga extremvänstern och extremhögern. Och Polen ser ut att ha fått ett högerextremt parti också in i Europaparlamentet. Har gjort rekordval, de är för dödsstraff. Det görs öppet rasistiska uttalanden hela tiden, förfärliga uttalanden. Hon är antisemit. De reagerar på detta. De har ju bedrivit intensiv propaganda att det är extremhögern som styr. Det beror på att människor har tröttnat. Det beror på att feminismen och antifascismen behövs. Som jag tror att väldigt många, oavsett valvaka, sitter och är väldigt ledsna över högerextremismens framfart i hela Europa. Men samtidigt så är det en stor besvikelse att Sverigedemokraterna fick så många röster. Ja, de fick ju 9,9. De är väldigt mycket större än vad ni är. Hur ser du på det? Kul och folkligt. Men tyvärr också att Sverigedemokraterna har kommit in
Och mycket mer än vad valen visade. I det som har varit mycket det antirasistiska eller feministiska. Men det som är bra är att nu avkrävs ju alla partier på en tydlighet när det handlar om antirasismen och feminismen. Och Sverige vill ta fighten mot rasisterna. Det är missnöjespartier, EU-skeptiska, extremistiska partier som går fram i flera länder. Stora som händer är ju att de högerextrema partierna har växt kraftigt i det här valet. Ut med rasisterna och in med feministerna. Jag är väldigt besviken över Sverigedemokraternas framgång, för det måste man ändå kalla det för att det är. Och jag tror att det finns ett problem det här, att man inte har liksom släppt fram den här folkliga vreden som har funnits, utan det har varit den här diskussionen om att det är så viktigt att de får komma till tals och bla bla, att man inte liksom har respekterat det här att vända ryggen till. Det är väldigt trist med Sverigedemokraterna, men det här ställer också mycket högre krav på hela det politiska etablissemanget. Att man faktiskt ska våga diskutera heta potatisar som yttrandefrihet och faktiskt förklara vad det verkligen innebär som drabbas av rasism. Och jag tänker att Sverige för mig, det är ett öppet och välkomnande samhälle. Därför sörjer jag att 10% sprider någon slags rädsla och en hotbild som faktiskt inte stämmer med verkligheten. Men det som bekymrar mig i det här valet är inte FIs framgångar, det är SDs framgångar. Det bekymrar mig. Att det har den här bruna vågen också i Sverige. Och vi måste mobilisera en ännu starkare antirasism. 3%. Så att högerpopulisternas framgångar fortsätter. Det är två tendenser egentligen i det här valet. Det ena är, som Jan säger, den starka vänsterframgången. Men sen är det ju också en stark framgång för främlingsfientligheten på högerkanten. Jag har en känsla av att debatten med främlingsfientliga krafter har i hög utsträckning handlat om mycket annat. Om procentsatser och vad invandring kostar och allt möjligt. Vi har inte pratat människosyn, vi har inte pratat värderingar. Jag tror att vi måste göra det i mycket högre utsträckning med vad vi har gjort hittills.